välkommen till Tillgänglighet i praktiken. Det är en liten programserie där vi fokuserar på vad som händer med tillgängligheten för personer med funktionsnedsättning. Och kommunen känns ju som en stor del av det offentliga rummet som man vill ha tillgång till. Så därför så tänkte jag att jag ska bege mig till kommunhuset i Växjö idag och prata med René Jaramillo. Han är ordförande för samverkansrådet inom de här frågorna. Så jag tror att det är han som vet bäst. Okej, häng med mig. Min namn är René Jaramillo. Jag är kommunpolitiker och är gruppledare för Kristdemokraterna. Vad gör du inom tillgänglighetsområdet? En av mina uppdrag är att vara ordförande för kommunstyrelsens samverkansråd för personer med funktionsnedsättningar. Hur går det jobbet till? Ja, det är, vi har sagt att det finns olika nämnder som ska jobba med frågan särskilt. Och kommunstyrelsen då har en särskilt samverkansråd. Och där sitter tre politiker samt olika representanter från olika organisationer som jobbar med intresseorganisationer självklart från som jobbar med frågan. Samverkansråd sa du. Är det ett stort samverkansråd för hela kommunen eller är det för varje nämnd? Ja, egentligen idag vi har en liten diskussion angående det. För att det finns en gammal beslut från fullmäktige som pratade lite grann att vi avskaffade då den gamla handikappsrådet som kommunen hade någon gång i tiden. Och sen de utmuntrade då att olika nämnder skulle ha en sån samverkansråd. Men idag det är inte så många nämnder som jobbar på det sättet va. Det finns till exempel kommunstyrelsen som har regelbundet sammanträde. Och vi arvoderar också de personer som sitter där, precis som politiker gör. Mm. Och det finns andra nämnder som har valt att träffas en gång eller två gånger per termin bara, som en informationsmöte. Mm. Så att det är varje nämnd som bestämmer. Okej. Hur går ditt arbete till rent praktiskt? Ja, för mig det handlar att försöka lyfta fram frågorna som har någonting att göra med tillgänglighet. Och för det jag jobbar med tjänstemän. Och också behöver hjälp från allmänheten. Alltså jag behöver att människor visar till mig vad är de problem som finns i kommunen. Så att jag kan lyfta fram dem internt i organisationen för att försöka hitta lösningar för dem. Som jag som kommuninvånare är nere på stan och vill in i offentliga rummet, de officiella byggnaderna om man säger så. Är det det du arbetar med då? Till exempel om det finns trappor eller liknande? Ja, jag jobbar för att se att de offentliga platser ska vara tillgängliga för alla. Och vi jobbar intensivt med det för att det finns ett beslut som kommer från riksdagen. Jag tror om jag kommer ihåg rätt, det var året 2002 att Sverige skulle vara tillgängligt 2010. Mm. Och nu är det 2009. Ja. Så att fullt upp. Ja, och då jag måste säga att hjälpa till i processen för att kommunen fixar de olika problem som fortfarande finns i de olika verksamheter eller lokalerna i detta fall. Men det är när det gäller offentligt va, men sen ja, vi kan inte göra så mycket när det gäller privat. Men det som jag har eller det som vi har jobbat i samverkansråd till exempel är att vi har gjort en vandring genom Veckocentrum för att se hur det ser ut till exempel de olika restauranger som finns i Veckocentrum. Och om det finns något problem då har jag tänkt att skicka ett brev för att redovisa för dem vilka problem ser vi i deras lokaler. Så att de kan förhoppningsvis åtgärda dem. Mm. Ja, det är fullt upp och det är häftigt att ni är ute i praktiken också och testa tillgängligheten. Ja, för att egentligen är det så att man tror att för att man bygger upp en, vad heter det,
vi säger en lösning för att de som sitter i rullstol ska gå in i lokalen. Alltså, man tänker sig direkt att det är bra, alltså, de har fullt tillgänglighet och så vidare. Men det är inte bara det, det finns olika aspekter. Och också man måste följa regler som finns, hur måste det se ut sådana läsningar och så vidare. Va? Så att det är inte så enkelt bara för att gå in och fixa någonting. Va? Man måste följa några regler och det som vi måste då titta från kommunens sida. Du pratade om 2010. Vad är det då för någonting som hände? Ja, så man har beslutat i riksdagen att Sverige ska bli tillgängligt. Och det är en avseende när det gäller alltså de enkelt arbetade hinder. Mm. Via EU eller? Nej, det är en beslut som är riksdag. Okej, okay, riksdagsbeslut. Riksdagsbeslut 2002. Ja. Och då betyder det att de offentliga lokalerna måste vara tillgängliga helt enkelt. Och då de kommunerna måste jobba fullt för att uppfylla den krav som finns. Ja. Jag har hört att Växjö kommun jobbar lite annorlunda, att de har tillgänglighetspris som morot. Kan du berätta lite om det? Ja, det är ett pris som Växjö kommun har för att uppmuntra människor eller organisationer att jobba för tillgänglighet. Och det är ett pris som vi drar ut den 3 december varje år. Mm. Och det är öppet för alla medborgare att lämna sina förslag. Så det är inte något som kommunen alltså själv hittar på eller hittar någon vinnare. Va, för det. Det, är alltså, det kommer från förslag som medborgare skickar in. Ja, det är unikt för Växjö. Nej, det är inte så. Men det finns många kommuner som jobbar på samma sätt och de delar ut också sådana priser. Mm. Vad ska du jobba med nästa år inom området tillgänglighet? Ja, alltså... Satsningar. Ja, vi har presenterat budgetförslag till budget 2010 som fullmäktige kommer att behandla under juni. Sammanträde. Och där vi har sagt till exempel att vi kommer att bygga upp en entré här i Växjö kommun. Mm. För att det som finns idag det är inte så tillgängligt. Va? Det finns några problem där. Mm. Och som exempel är att vi kommer att ha entré i markplan och en direkt handikappanpassad hiss. Mm. Som alla som sitter i rullstol kan gå in. Va? För att det är inte bara att tänka på de enkla rullstol. Nej. Det finns de med L och vad heter de? Permobil och sådana också som är väldigt stora och man kräver en helt annan byggnation. Så att vi kommer att satsa på det. Va? Vi har sagt i budgeten att kommunchefen kommer att få uppdrag att titta i vilka delen behövs då satsa på renoveringar eller investeringar inom kommunen för att förbättra tillgänglighet. Och jag själv ser som ett stort behov i Växjö kommun är att jobba med de skollokalerna. Det är det som fattas i Växjö kommun, tillgänglighet. Och vi har inte varit så duktiga va? I den delen egentligen. Mm. Jag vet att det gjordes en inventering året 2002 eller 2003, jag är inte säker. Mm. Eller 3 eller 4. När de redovisade att det var en dålig tillgänglighet i lokalerna i skolan. Och vi har inte gjort så mycket på det. Va? Och jag tycker att då är det dags att vi satsar lite extra på det. Mm. Vad är din vision inför framtiden när det gäller tillgänglighet? Ja, först är att jag tycker att man måste vara ärlig och säga att vi kommer inte att nå målet 2010. Mm. Så enkelt är det. När man jobbar på det. Ja, det är man kan diskutera va? Ja. I vilken grad egentligen. Mm. Det här är alltså, det handlar mycket om vilja. Mm. Och det är många som säger att det är viktigt att jobba för att, samhället ska vara tillgängligt. Mm. Men man måste se alltså om vi jobbar egentligen i den linjen. Och det menar jag alltså när det gäller politiken speciellt. Att till exempel idag i Sverige det finns tillgänglighet är inte en faktor för att diskriminera människor. Nej. Och då är en sak som vi måste tänka och jag tycker att man måste ändra den tanken. Va? Så enda tanken att satsa mer, det är din vision? Min vision är att satsa i det område
och jobba egentligen för att komma till skott när det gäller tillgänglighet. Och det betyder att vi måste satsa på pengar för att jobba med byggnationer, självklart. Med nybyggnationer och de som finns redan befintliga. Och speciellt också med utbildning. Det är också något som vi måste satsa mycket. För att till exempel om toppen, vi säger så, i organisationen förstår inte vikten att frågan. Det är jättesvårt att budskapet går ner till alla i verksamheten. Ha, vad häftigt. René pratade om morötter. Att Växjö kommun har morötter för de företagen som är tillgängliga. Jag undrar hur det fungerar i din kommun, men det kan ni själva se på kommunhemsidorna. Men jag ska ta och prata lite grann om en tillgänglighetskonsult som jobbar med många av uppdragen från kommunen. Hon heter Marit och hon är expert på de här tillgänglighetsbitarna när det gäller bygglagen. Så nu så ska vi köra till henne. Jag heter Marit Lundvall och jag arbetar som tillgänglighetskonsult. Vad är dina arbetsuppgifter inom området? Jag jobbar med fysisk tillgänglighet, alltså sakkunnig enligt plan- och bygglagen i byggd miljö. Tittar på tillgänglighet och användbarhet för personer med nedsatt rörelse eller orienteringsförmåga som det står i lagstiftningen. Vem är din uppdragsgivare? Det kan vara vem som helst som byggherre. Och då kan det vara kommun, landstinget, privatperson, byggentreprenörer, byggfirmor, ja, vem som helst i principen inom byggbranschen kan man säga. Hur kan ett sånt här uppdrag gå till som du har hand om? Det är mycket liksom kranskritningarna. Att någon har ritat, oftast är en arkitekt som ritar ritningarna och sen kranskar man ritningar. Byggherren ger uppdraget att granska ritningarna och titta på tillgänglighet. Eller det kanske är frågan om att innan man ritar, man diskuterar vad krävs det, vad är det för krav i olika situationer i byggnader, är det entrén eller hiss eller vad det kan nu vara, att det blir ändamålsenligt i byggnaderna. Eller inventera befintliga byggnader, det kan det vara också. Till exempel enkelt avhjälpta hinder som är just nu aktuellt. Kan du ge mig något exempel? Ja, just nu har jag granskat här en nybyggnation, tillbyggnation av en skola. Och då är det mycket granska hur skolmiljön fungerar för funktionshindrade barn och även personal. Och då är det titta korridorernas bredder och hissar och trappor och utbildningslokaler och omklädningsrum och toaletterna. Så det är allt inom byggnaden, allt entréförhållandena, markförhållandena i skolgården. Det är allt granskar man och tittar att det fungerar både för rörelsehindrare och synskadare och hörselskadare. Ja, det är en stor bred grupp. Det är väldigt stort och brett, ja. Jobbar du efter några riktlinjer? Det vill säga, har du någon lag du går efter? Ja, det är bygglagstiftningen, först och främst plan- och bygglagen, arbetsmiljölagen och sen Boverkets byggregler. Det är Boverkets föreskrifter som tydligar plan- och bygglagen. Och ja, det är många lagstiftningar man ska ta hänsyn. Det är enligt lagstiftningen jag granskar. Kan det vara något problem när man jobbar med lagar, för jag tänker med tolkningsfrågor eller liknande? Ja, både ja och nej. En del är ramlagar. Men sen oftast man har Boverkets byggregler, där kommer måtten och detaljerna fram. Det finns föreskrifter och där kommer också mycket detaljer fram. Och den ska tolkas sen, de här detaljerna, det kan vara väldigt tydliga exakta mått, men ibland måste man tolka det med funktionshinderkunskap.
Så att man måste veta till vem man bygger. Alltså byggnaden ska passa till alla och då måste man ha väldigt bra lagkunskap och funktionshinderkunskap. Ofta är just det här att man kanske har inte så bra funktionshinderkunskap, så att det är där det brister och då blir det fel. Du nämnde detaljlagarna, men du nämnde också ramlagar. Vad är det för något? Till exempel plan- och bygglagen. Lag om... Övergripande? Ja, eller det är inte riktigt övergripande. Där säger man liksom att det ska vara tillgängligt och användbart. Mm. Kommer sen det här tolkningen och föreskrifterna och byggreglerna som styr den. Jag förstår att du har ganska mycket att göra, stämmer det? Ja, det är väldigt mycket. Hur kommer det sig? Alltså... Idag det är stora krav på byggnader, alltså det ska vara tillgängligt och användbart. Och då, det är inte så många som kan den här biten. Så att, vi är inte så väldigt många i Sverige, så att, det är klart det finns mycket jobb. Byggherrarna är inte alltid så väldigt kunniga i just tillgänglighetsbiten. Nej. Så att där behövs lite specialkunskap. Vad har du för bakgrund? Jag har så kallad tillgänglighetskonsultutbildning. Det är ett ettårsutbildning som Maj Almén har haft i Sverige. Maj Almén är en arkitekt som anses vara en av de Sveriges främsta experterna på området. Okej, har du mycket att göra inför nästa år också? Ja, det vet jag kanske inte så här i förväg. Jag vet kanske några månader framåt vad är det som man bygger och sådär. Men det är hela tiden... komma nya projekt. Är det några nysatsningar inom närmsta tiden inom tillgänglighet? Hur menar du då? Till exempel det kan komma nya lagar eller att man kanske vill göra en inventering av alla övergångsställen i kommunen eller inventering av publika miljöer, kanske äventyrsbad eller skolor. Jag jobbar åt alla kommuner och landstinget i Kronobergs län och det är väldigt svårt att veta vad alla 8 kommuner och landstinget planerar, så det vet jag inte kanske i så förväg. Det är svårt att hålla reda på. Men inom lagstiftningen, jag vet att plan- och bygglagen, det pågår en utredning och man vill förtydliga lagstiftningen, att man verkligen inser att det är väldigt viktigt att alla miljöerna blir användbara. Så att det är en utredning som pågår. Vad har du själv för framtidsvisioner inom tillgänglighetsområdet? Ja, det är klart att man hoppas att kunskaperna ökar inom byggbranschen. Att det blir så bra som möjligt. Öka kunskap, öka funktionshinderkunskap bland byggfolket. Jag menar, kan man den biten, då är det lättare att alltid bygga rätt också. Det var allting för oss idag från tillgängligheten i praktiken. En produktion av nätverket SIP. Så ni är välkomna in på vår hemsida. Ha det bra. Hej då.